ska vi titta på ledljugan. Och ledljugan, det är en grupp arter som är otroligt vanliga. Faktum är att 80% av alla djurarter, 80% av alla djurarter är leddjur. Som är otroligt vanliga. Och vad de har gemensamt är att de har en kropp i segment. Kroppen är alltså indelad i flera olika delar och de här delarna har lite olika funktioner. Ibland är de ihopväxta så att man inte ser så många delar som det skulle kunna vara. Men det finns alltid någon form av indelning på kroppen. Ja, och när man tittar på de här så delar man in dem i olika grupper efter antalet ben. Grupper efter. Då är det ju så att till exempel har de 3 par ben, då är de en insekt. Har de 4 par ben, så är de en spindeldjur och så vidare. Och vi börjar helt enkelt med spindeldjuren. Och spindeldjuren då, de har 4 par ben. Och hur ser då ett spindeldjur ut? Ja, de finns ju förstås spindlar. Men det finns även skorpioner och kvalster. De här grupperna av djur, spindlar och lockespindlar, skorpioner och kvalster. Det är lite olika. Spindlarna är snabba rovdjur oftast. De kan spinna trådar och ha gift. Nu är det så att spindlar är ju inte nödvändigtvis giftiga för oss människor, bara för att de är giftiga för sina bytesdjur. Även om det finns spindlar som är dödligt giftiga för människor. Samma sak gäller skorpioner. De har ju lite annan kroppsform än en spindel, men är ändå släkt. Och de är giftiga, men de flesta skorpioner är inte särskilt farliga för en människa. Det är ungefär som om de blir stucken av ett bi eller en geting. Men det finns de som är dödligt giftiga där också. Kvalster, de har vi runt oss överallt. De finns, de är mikroskopiska. Och lever oftast på att äta till exempel rester av hud och liknande i våra sängar. Finns också en massa av dem på vår hud hela tiden. En sorts kvalster som du kanske talas om är fästingar. Och fästingarna, de sitter ju i gräset och på växter. När det kommer förbi ett däggdjur så klättrar de över till det. Och biter sig fast och suger blod. Genom att suga blod så får de näring. Problemet med att bli biten av en fästing är kanske inte att man förlorar några droppar blod, utan risken att få sjukdomar. När de har bitit ett annat djur eller en annan människa, då kan de ha med sig någon sjukdom som sen kommer över till oss. Och där kan man till exempel få sjukdom som heter TB. TBE, som är en slags hjärnhinneinflammation, som alltså går på hjärnan. Man får inflammerad hjärna. Och man finns även en sjukdom som heter Borrelia. Då är den inte lika allvarlig, men kan leda till att det är ganska jobbigt, för det blir som omkring med en influensa under lång tid. Så det är spindeldjuren. Sen har vi då kräftdjuren. Kräftdjuren, de har 5 eller fler par ben. Kräftdjuren finns det många olika sorter.
Det finns allt från små plankton i havet och sjöar som är grunden för näringskedjan. Ja, inte grunden, det är ju växtplanktorna, men de minsta djuren är djurplankton och många av dem är kräftdjur. Men det finns även stora som krabbor, kräftor och humrar. Och de största av de här, ja, de kan väga så mycket som 15 kilo. Så de kan bli mycket stora. Men kräftdjuren är otroligt varierande. Så tittar vi på bokens bild så ser vi här att vi har stora djur. Kräftor, humrar, krabbor. De här är alltså 4 gånger så stora i verkligheten som på bilden i din bok. Där. Men så finns också de som är mindre. Plankton av olika slag. Gråsuggor som lever under stenar. Havstulpaner som du kanske sett om du varit vid havet. De växer på stenblock. Ser ut som det var någon slags mussla som satt där. Men egentligen är det alltså ett kräftdjur. Om man badar i havet kan man vara försiktig. För de här skalen är vassa. Och trampar man på dem så kommer man att skära sig. Det är ett sätt att skydda sig. Långhalsen, ja, den sitter där och skyddar sig in i skalet från att bli uppäten och samlar näring med hjälp av sina långa ben. Det var kräftdjuren. Ja, sen har vi då mångfotingarna. Och mångfotingarna kan vi dela in i 2 grupper. De delar vi in i enkelfotingar och dubbelfotingar. Och de här skiljer sig lite. Enkelfotingarna, de har ett lite plattare utseende i tvärsnitt och bara ett benpar per segment. Dubbelfotingarna, de är rundare och har 2 benpar per segment. Och de skiljer sig också i hur de lever. En enkelfoting, den är ett snabbt rovdjur som lever på att jaga andra organismer. Dubbelfotingarna däremot är långsammare växtätare. Det finns enkelfotingar som är giftiga för människor, men de flesta är helt ofarliga, även om många inte tycker om dem. De här är viktiga för att bryta ner dubbelfotingarna som är växtätare. De äter ju död växtmaterial och så vidare. Och enkelfotingarna äter många olika andra organismer. Det var översikt över de här. Och kvar har vi förstås insekterna. Och en insekt, ja, den har 3 par ben. Och de finns i så många olika former. De tar vi i en separat film.